Hallå allesammans och välkomna till Räcket och Klart TV med mig Lennart Lelle Sandahl och inte minst Melke Sandebäck nere i Marbella. Hur är läget där nere, Melke? Nej, men det är bra. Det är 22 grader sol som vanligt, så ska jag åka iväg till universitetet efter inspelningen här nu. Så det är roligt. Ja, tar du för dig i skolan eller tar du lite chill? Det är mest chill. Det är lite nytt att jobba med engelskan och sådana grejer. Så att det blir mest sätta sig lite längre bak och bara försöka hänga med. Insupa läget liksom. Exakt. Härligt. Vi tar en titt här på Europatipset som vi ju egentligen ska prata om. Vad säger du om kupongen här mitt i veckan? Nej, men det är en väldigt rolig kupong. Det är kul att de tar med Champions League-matcherna nu och inte sätter Europatipset på en torsdag. Vi har två Champions League-matcher, tre Premier League-matcher eftersom det är veckoomgång, sex Championship, en Scottish Premiership och en sydamerikansk cupmatch där var vinnande lagen i de andra cuperna har mött varandra. Så det är en fin kupong och rolig kupong som jag tror faktiskt kan bli lite utdelning på. Dessvärre ingen jackpot, men man kan inte få allt här i världen. Nej, så är det ju. Yes, och vi brukar ge dig chansen här att berätta för oss vilken som är den bästa spiken till att börja med. Där sätter jag faktiskt Atletico Madrid mot United, match nummer ett. Jag tycker de har spelat lite ojämnt i år, men nu kommer de senast från en 3-0-vinst här mot Osasuna. Suarez är tillbaka och João Félix är tillbaka, så skadeläget ser bra ut även inför matchen. Man möter ju ett Man United som jag inte tycker har fortfarande kommit igång med försvarsspelet. Man har det jobbigt, man släppte in två mål senast på 70 sekunder mot ett Leeds. Första 45 minuterna innan man gjorde målet så tyckte jag Leeds var det bättre laget faktiskt. Skapade lite mer och hade flera lägen. Där tycker jag faktiskt att man ska spika ettan och lägga ut tecknena lite senare. Så det är det vi gör. Vi kommer även spika Sheffield United som kommer senast från en 4-0-ledning. Det tar emot Blackburn på hemmaplan som inte har fått fungera de senaste fyra matcherna. Så det är då våra två spikar där, Atletico Madrid och Sheffield United. Sheffield United har ju spännande tabelläge, ser jag här, att playoffplats just nu också, så att motivationen bör vara på topp. Ja, nej men verkligen, där ska man nog försöka ta sig uppåt och försöka spela ett playoff där. Och vad är ditt bästa drag på den här kupongen? Det tror jag faktiskt är Burnley på hemmaplan mot Tottenham. Oj, oj, oj. Tottenham stod ju... Ja. Tänker du ta kan? Ja, nej men Tottenham stod ju för ett litet mirakel i söndags när man lyckades vinna borta mot eller lördagskväll var det mot tabelletan Manchester City med 3-2. Kane gjorde ju två mål och Kulusevski får man inte glömma bort heller, som gjorde första målet och sedan assist i sista. Det var ju faktiskt en sjuk match om du såg den. Men nu kommer man till ett kokande Turf Moor där jag tror Burnley kommer också med en vinst i bagaget, där de körde över Brighton på bortaplan med 3-2. Man spelade ju även bra mot Liverpool och var till och med värd att få med sig en poäng därifrån sett hur spelet var. Och innan det så har man ju faktiskt spelat lika mot Arsenal och Manchester United. Så här spelar vi ett kryss och hoppas på att Weghorst sätter dit några baljer. Ja, men jag tycker den är inte, tittar man bara tabellen liksom och att Tottenham kommer från den match som gör, så kanske folk tror att du har tappat det här märket, men jag känner att alltså Burnley borta är en väldigt svår match och att det är lätt att det blir en urladdning som det blev där mot City och svårt att följa upp den. Så att exakt. Äta kryss där är ju väldigt spännande och kommer ju säkert ge en bra procents träff om vi får in den. Tottenham är ju kända för deras bottennapp efter sådana här stormatcher. Exakt. Så det är en rolig chansning där. Mm.
Sen tror jag att de är helt rätt på det med Conte, en så här kravställande tränare som, ah, ja, men det, som det, kommer det. Kunna kanske förändra den kulturen, men det går inte över en natt, särskilt nej, ofta i fotbollen. Det är en lång väg tillbaka där de har. Ja, och vi ska titta på helgarderingen också. Vad känner du där? Matchen 8, QPR som tar emot Blackpool. Här spelar alla tecken hoppas på tvåan. QPR går trögt och har inte vunnit någon av deras fem matcher. Och här har vi en liten skrällchans. Därför så tar jag med alla tecken. Ett kryss två. Även den sydamerikanska cupmatchen där match 13 kommer vi också spela alla tecken. Har inte superkoll på lagen, så då krånglar jag inte till. Ibland får man vara ärlig och säga det på Europa. Ja, men exakt. När de kastar in någon League 2-match i Frankrike eller liksom Portugal eller cupmatch i Sydamerika för den delen, så det är svårt att läsa på och känna att man har koll, även fast man kan läsa på till viss del. Exakt. Helt rätt. Och ja, men generellt då, har du något tips till våra tittare här? Spelstrategi just den här omgången? Ja, men jag tror det kommer bli hyfsad låg omsättning. Så att ta med favoriterna och hoppas på att du sätter ut dina tecken lite rätt där nere sedan. Det finns ju stora favoriter som Fulham och Liverpool. Tottenham för den delen kommer också bli ganska stora, tror jag, nu eftersom alla har sett matchen, vad de gjorde borta mot City. Så, så det kommer finnas chans till utdelning här med. Så häng gärna med på vårt system. Där vad vi spelar, det jag har sagt nu och lite annat. Smått och gott. För 150 kronor, andelen sitter ni på Rekat och klart. Och även på Twitter. Grymt. Super. Så säger vi så hoppas vi på 13 och sen hörs vi som vanligt inför helgen igen. Det gör vi. Yes. Ha det bra, Merke. Så hörs vi. Detsamma. Hej. Hej.